Den amerikanska presidenten Donald Trump höll under natten mot onsdagen ett tal i Arizona. Och I talet så pratade Trump bland annat om den kritik han fått efter dådet i Charlottesville och menar att den kritik han fått beror på medierna. I talet säger han nämligen att det är de som har valt att inte rapportera att han själv talat kraftfullt mot hat och våld. Jag de starkaste möjliga termerna hatred, bigotry and och Okay, Okej, think you man inte göra mycket right? Okay, but they didn't want to put this on. They had it on initially, but then when they talked, he didn't say it fast enough. He didn't do it on time. Why did it take a day? He must be a racist. It took a day. Och utanför arenan där talet hölls så samlades tusentals demonstranter för att protestera mot Trumps agerande efter Charlottesville. Där han bland annat ska ha sagt att många av vit demonstranterna är väldigt fina människor. Något som flera lokala medier i Arizona har skrivit om. Under protesterna så använde polisen tårgas för att skingra demonstranterna och bilder visar hur kaos utbryter utanför arenan där Trump håller sitt tal. Enligt CNN så ska ingen person ha skadats allvarligt under nattens händelser.